En polis rapporterade nyligen om hur en grupp invandrare ska ha rånat en dövstum kvinna. Som vanligt i detta landet så finns där ingen nåd. Om du är funktionsnedsatt, om du är pensionär, om du är ett barn eller om du är dövstum så visar de kriminella ingen nåd. Det visar sig också att fyra av de fem männen som rånade kvinnan har sedan tidigare ett utvisningsbeslut. Dessa utvisningsbeslut har ej kunnat genomföras och även nu efter detta personrån så väljer åklagaren att släppa gärningsmännen fria då bevisningen inte skulle vara tillräcklig. Så de invandrarna som begick ett personrån mot en dövstum kvinna med utvisningsbeslut som inte genomförts kan nu fortsätta sin kriminella resa genom Sverige eftersom ingen kommer ta tag i det ändå. Det måste vara något väldigt stort problem med Sveriges regelverk om vi kan ha invandrare med utvisningsbeslut som fortfarande går runt i Sverige och är kriminella. Om vi har invandrare som inte ska befinna sig i vårt land överhuvudtaget kan gå runt och råna dövstumma i Sverige. Är det regelverket som är bristfälligt eller kan det vara så att det finns en ovilja från Rosenbad att faktiskt se till att genomföra vartenda utvisningsbeslut? En ovilja att säkra tryggheten för invånarna i vårt land? En ovilja från Morgan Johansson att faktiskt göra sitt jobb? Jag tror faktiskt det! Jag tror att det är lätt att vara en trygg högavlönad socialdemokratisk politiker och sitta i säkerhet på Rosenbad med sina livvakter långt borta ifrån det kaos som man har skapat samtidigt som resten av Sverige behöver ta smällarna. Det är lätt att inte bry sig om kriminella invandrare med utvisningsbeslut för de kommer inte att råna dig Morgan Johansson eller dig Stefan Löfven utan de rånar oss vanliga svenskar och då är det lätt att inte bry sig om.